Tjena Bugnights! För ett tag sedan så bad jag er som följer kanalen att kommentera på vad ni vill se för innehåll här framöver. En av de kommentarerna var att jag skulle lista 5-10 vanliga misstag som gäddfiskare gör. Och i det här avsnittet så tänkte jag lista 5 klassiska misstag som jag personligen tycker att gäddfiskare ställer till med. Kör vi! Viktigt att veta det är att det här är min personliga uppfattning om vilka misstag man klassiskt brukar göra som gäddfiskare och ingen annans. Första misstaget som jag tycker att gäddfiskare klassiskt brukar ställa till med är att man har uppfattningen att man måste åka väldigt långt bort för att få ett bra fiske. Man struntar i att fiska i de här sjöarna som ligger nära en själv, utan man tror att det är långa bilfärder och sjöar långt bort eller långt in eller bort härifrån som gäller. Jag bor i Stockholm och gäddfisket är väl inte magiskt här omkring. Men många av mina bästa gäddfisketurer har faktiskt varit i sjöar runt omkring mig. Och inte i de här magiska sjöarna som ligger i Norrland och så vidare. Som fortfarande har väldigt bra gäddfiske såklart. Men just uppfattningen att men jag måste åka väldigt långt bort. Det är ingen idé att jag fiskar nära mig för det är så dåligt och så vidare. Det tycker jag är fel. Det är ett misstag som man gör. För tro mig, gädda finns det i de flesta sjöar vi har. Och det finns faktiskt vanligtvis väldigt gott om gädda. Sen kan det vara högt fisketryck och det är bara små gäddor som man får och sådana saker som kan vara lite irriterande. Men man måste inte åka långt bort för att få ett fantastiskt roligt gäddfiske enligt min uppfattning. Så stanna hemma. Det kan vara värt det. Andra misstaget som jag tycker att väldigt många gäddfiskare gör, inklusive mig själv. Och det här är ju roligt att jag tar upp det här med tanke på att jag driver i stort sett en YouTube-kanal som testar massa saker. Men det är att man köper på sig för mycket olika beten. Man blir alltså inte riktigt bra på något bete, utan man blir bara halvdålig på massa beten. Så försök att bli bra på säg 5-10 olika beten. Något jerkbait, något spinnerbait, något gummibete, något tailbete eller liknande. Eller skeddrag också får ju såklart hänga med i det här. Bli bra på några få beten och lägg tid med dem. Istället för att gå igenom 200-300 olika beten och bara slänga ut massa pengar som jag gör. Lägg helt enkelt mer tid på färre beten och skapa kvalitet. Gå inte på kvantitet utan gå på kvalitet på era beten. Se till att lära er och fiska med dem på ett bra sätt. Då kommer de definitivt leverera bättre. Och det kan faktiskt vara en av de anledningarna till att man inte får gädda i de här vattnena som man fiskar i nära sig. För att man helt enkelt inte fiskar på rätt sätt, med rätt tempo, med rätt bete och så vidare. Så ett klassiskt misstag helt enkelt är att man köper på sig alldeles för mycket beten och blir inte riktigt bra på något av dem. Så mindre tid i butiken, mera tid på vattnet. Det är mitt tips. Tredje klassiska misstaget som jag brukar se, det är att man komplicerar sitt fiske väldigt mycket. Man köper väldigt dyra saker, det är livescope, stora båtar, stora bilar, mycket beten, kollar på massa olika typer av linor och specifika krokar och det ena med det andra. Jag tycker att det är bättre att göra det enkelt och göra det roligt för att det i slutändan ska kännas värt det. För är det så att man komplicerar sitt fiske väldigt mycket och det inte levererar på det sättet man då tror att den här komplicerade lösningen ska göra, då blir det inte speciellt kul. Så ha hellre lite färre beten, lite billigare båt, så tror jag att man kommer bli gladare som gäddfiskare. Men det är min personliga uppfattning och väldigt mycket relaterat till hur jag tycker och tänker. En väldigt bra regel som jag lärde mig av Svartsonker faktiskt, som är en extremt duktig gäddfiskare som säkert många har sett, det är att testa nya vatten. Jag tror att det finns en ganska bra så här regel att tänka 80-20. Alltså 80% sina gamla vatten men 20% nya vatten. Och jag lever inte upp till det. Så jag kan verkligen relatera till att det är ett misstag som jag som gäddfiskare gör.
För jag har väldigt lite tid att fiska, och när jag väl kan fiska då vill jag åka till platser där jag vet att jag har haft bra fiske nu. Det här gör att jag aldrig liksom träffar på den där nya magiska platsen eller den där nya stora gäddan. Utan jag fiskar väldigt mycket på i stort sett samma fisk och samma vatten. Och i slutändan så liksom vattnas det ur och blir inte lika kul jämfört med att helt plötsligt hitta det där magiska nya vattnet. Så försök verkligen inte göra som jag, utan testa väldigt mycket nya vatten. Och jag ska inte säga att testa mycket nya vatten, utan håll 80% i era gamla vatten, men 20% i något nytt och spännande. Det är mitt tips. Femte och sista misstaget som jag väldigt mycket kan relatera till mig själv, det är att man ofta hittar en anledning till att avbryta sitt fiske. Man lägger helt enkelt för kort tid på sitt gäddfiske. Man kanske har bestämt att man ska fiska till det blir mörkt, men sen får man för mycket myggbett, eller man blir hungrig, eller man har en fru som ringer och vill att man ska komma hem. Eller ja, vad det nu än är. Man hittar en anledning var som helst för att komma ifrån båten. Jag kan verkligen relatera till det. Jag är inte en pannbensfiskare. Får jag en anledning som jag tycker är liksom sur, då avbryter jag mitt fiske. Och vi har en tävling som heter Beteskuppen, och där märker man att under en tävling då blir man liksom tvingad att, eller inte tvingad, men man lägger gärna den där extra tiden. Och då ser man att väldigt många får just sina personbästa eller sitt bästa fiske, för att man lägger den där extra liksom tiden på sitt gäddfiske. Så följ gameplan. Har ni bestämt att okej, den här helgen då ska vi fiska från tidig morgon till sen kväll och vi ska göra det i 3 dagar. Då är det ni ska göra. Det kan vara just att den här 3:e dagen, den sista timman, då klipper den där 12 plus gäddan. Helt enkelt, det klassiska misstaget är att man avbryter sitt fiske för tidigt och fullföljer inte sin gameplan. Så håll i, håll ut, så kommer gäddan. Det här var 5 klassiska misstag som jag tycker att gäddfiskare vanligtvis gör, däribland mig själv. Är det så att du tycker att det finns några andra misstag som är värda att belysa, då får du jättegärna skriva det i kommentarerna till den här videon. Jag tycker att det har varit jätteroligt att filma innehåll som ni har bett om, och jag ska verkligen försöka fortsätta med det här på kanalen. Så ni är varmt välkomna att fortsätta följa oss för ytterligare äventyr framöver. Som alltid, ta hand om er, ta hand om fisken. Ses vi, hoppas jag. Ciao! Fiskare brukar köra. Misstag folk se på ett bra gäddfiske är att man vanligtvis i kommentarerna till den här videon